Här händer grejer. Det kanske är därför de vänder tågen och borta. Jag vet att de kör enkel spår på det här. Det ska med tjejerna nu eller? Maria, nu förstår jag varför de vänder där borta. De kör enkelspårsdrift på den här sträckan. De bygger ju om det här spåret. Så då kör de ett spår, tåg som åker fram och tillbaka mellan två stationer, eller tre stationer. Så nu förstår jag, annars hade de fortsatt så här. Bara grus och sånt skit. Det här måste vara en väldigt gammal linje. Ja, det måste det ha varit av Marias. Håll tyst med det. Ja, vi har dubbelspår igen. Till CEO. Nu ska vi ha allihopa! Nu ska vi ha små pojkar! Det är
fan. Jävla idiot.